Så de är Flowster från Fit for Fight. Ja, du kan ju börja med att presentera dig själv och dina lagkamrater. Ja, vi heter Fit for Fight. Spelar med ATH, Solen. Skulle vara Pedro, men det blev Xeron och sen Skytten. Och sen jag, Flowster. Okej. Ni kom ju hit, ni är väl underdogs om någonting. Ni är väl inte direkt de kändaste spelarna som är här. Och nej, ni hade väl en ganska tuff grupp? Ja, vi hade Antwerp's Aces, tror jag de hette. Brand, Angels och Gaming Pace. Så det var ganska tuff. Mm. Så, belgarna spelar ni lika mot. Mm. Var ni rädda för dem? Jag tänkte, de är helt okända, men folk tänker ju, om de har kommit hit från Belgien måste de ju vara bra. Ja, men alltså, vi såg ju dem alltså, komma in där med resväskor och klantröjor, Intel överallt. Så man tänkte så här, vilka är det där? Jag har aldrig talat om dem. Så. Mm. Men vi började köra på mot dem och fick 9-2 som T på Inferno, så jag tyckte det gick ganska bra ändå. Mm. Folk blev ju, eller folk, det var ett par spel, folk som blev imponerade över din insats mot Angels. Du hade väl 27 frags eller något sånt där som terrorist på Nuke. Kan du berätta lite om matchen? Nej, alltså vi, finns att säga, vi körde bara random hela tiden. Mm. Jag sprang rampen, fick hela tiden, jag kommer alltid förbi deras flashar och kunde fixa två entries sådär. Sen körde vi bara på, plockade dem när de kom ner i väntarna så. Det var mycket tack vare spons. Ja, precis. Man fick bara spons. Man kunde pusha på rampen. Mm. Ni tog ju 10-5 som terrorister mot dem. Mm. Sen blev det ju en platt match. Ni förlorade med 16-13. Ja. Alltså, hur sur blir man? Det var alltså, man blir riktigt sur faktiskt. För jag menar, 10-5 som T, det är riktigt bra. Mm. Det ska man egentligen inte tappa som CT på en sån match. Mm. Och det hade väl kanske klassats lite som en skräll om ni hade vunnit också. Ja, men vi har ju plackat, 2 plackat totalt. Med, och Xeon inte var med, han hoppade in igår för Pedro kunde inte åka. Så det har ju varit lite grann hit och dit, men vi körde bara en mix och jag tycker ändå funkar ganska bra, jag är nöjd så. Mm. Ni spelade ju lika mot belgarna. Mm. Men ni kände ni att ni var det bättre laget? Alltså, jag tycker vi var, alltså vi hade otur, eller vi hade, vad var det, 11-4 som terrorister mot dem, och då kunde man slappna av som CT liksom. Så så det kändes ju liksom som att man, ja, men nu kan man slappna av och inte köra för fullt. Mm. Även man, eftersom man borde ha gjort det, men vad gör man? Mm. Det är en liten twist just nu. En liten twist om att de ska ha ghostat, va? Ja, det var en liten incident på Inferno som vi mötte dem på. Det är 2-1-läge tror jag, eller 1-2. ATH mot 2 av dem då. Kommer han upp lilla sand, han ser in i sight, har plantat. Han plockar honom och sen är det fade to black. Och det innebär att det är 1,5 sekund tills hela skärmen är svart. Sen hoppar han upp på korta lådan. Och pikar korta ATH. Och då hör man belgarna skrika sig efter 10 sekunder. Han börjar komma fram korta. Upp, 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 upp. Och sen hacksar han korta lådan så han får 10 AP. Mm. Och vi kollade demo och man ser inte hans pipa eller någonting. Så men, jag vet inte. Det kanske var, vi måste kolla hans demo också. Så det har mycket med ljud att göra också kanske. Ja, men vi kollade och det var ju ingen ljud där heller. Så ja. Okay. Och hur ska ni försöka bevisa att det är väldigt, väldigt svårt att bevisa ghosting-situation om man inte har filmat? Ja, Pani snackade om att han skulle gå och kolla övervakningskameror. Vad fan? Ja, det är kul att de tar så pass seriöst på det. Ni är trots allt lite okända och de har ju trots allt kommit hit från Belgien. Det är kul att det inte blir någon VCG-stil här. Precis. Men ponera att ni vinner matchen på någon sorts VO eller för ghosting. Då kommer ni vidare? Ja, då är det Gaming Place som kommer vidare. Är det? Ja, precis. Okej, så gör ni det här för att rätt ska vara rätt eller gör ni det för att ni polar med Gaming Place? Nej, vi gör det väl. Alltså, jag tycker rätt ska vara rätt. Vi trodde liksom, först trodde vi att de skulle gå vidare, även för att vi fick lika mot dem. Mm. Så brydde man ju sig inte, man bara orkar inte. Men sen när vi fick reda på att de går inte vidare, känner man vad fan, de ghostar ju liksom. De bröt reglerna, så. Mm. Känner du att Gaming Place var mer värda, även om det inte var någon ghosting? Så jag tänkte, ni fick ju stort stryk mot Gameplay. Ja, vi fick stort stryk mot dem. Så känner ni att det är därför känns det som att de förtjänar mer? Ja, men alltså de är ju duktiga, de här grabbarna. De har ju spelat tillsammans och de kampanjer riktigt hårt. Mm. Så när de utklassade oss på D2, fan inga ord för jag liksom, blev bara överkört. Satt och pika mot ben, hade ett skott i huvudet som fattade ingenting. Så. Ja. De är duktiga, riktigt duktiga faktiskt. Okay. Ja, nu efter IOL, jag vet inte om ni är väl en mix då?
Men kommer man få se mer av er? Jag vet inte, alltså, vi har ju snackat lite om det här, men man får se liksom vad som händer. Mm. Jag skulle tycka, alltså, helt sköna lirare, så vi får ta ett snack om det när vi kommer hem. Och... Mm. Får man se hur det blir. Ja, vi kanske ses i framtiden då. Ja, men det gör vi. Ja, men några sista ord? Ja, jag vill tacka Fit for Fight, www.f4f.nu, som har skickat oss hit. Skitbra organisation, borde kolla in det senare. Ja, hej då. Tack.